Då ska vi se en liten kort hälsning bara. Jag ska som bäst göra ett nytt avsnitt av veckans Hesselbo, min YouTube-kanal som jag hemskt gärna får abonnera på. Nästa vecka så blir det ingen veckans Hesselbo. Det är så att jag är engagerad i brorsans bröllop och sådär. Och jag tänkte faktiskt prioritera Radio Howdy då, eftersom Radio Howdy uteblev den här gången. Det som jag dricker den här gången är Fuller Smith Turner's 170 Anniversary Celebration Ale. Det blir säkert jättebra. Dagen har jag faktiskt spenderat på att ta en bärs ute vid Bishop's Arms i Örebro. Och faktiskt så passerade ju, hjälp mig Mia, Dolph Lundgren där. Och så här snabb var jag med kameran. Det syns inte att det är han, men det är han där. Och en av de anledningarna till att jag höll mig kvar där var för att David Hasselhoff skulle passera också. Det var ju den här Gumball 3000. Men inte 17 såg jag David Hasselhoff. Men vi såg Dolph Lundgren, även om evidensen är lite taskig. Igår såg jag förresten ut så här. Då var det 80-talsfest hemma hos familjen Elmsjö. Det var alldeles utmärkt trevligt. Och imorgon så ska jag upp tidigt som tusan vid 3-tiden för att ta mig iväg till Stockholm för att representera Nethouse och Akka.net. Det ska bli alldeles utmärkt trevligt, men jag kommer vara alldeles utmärkt trött när det är klart, kan jag säga också. Så om ni till äventyrs inte prenumererar på min kanal Veckans Hesselbom, så gör det. Nästa vecka kommer Radio Howdy och Veckans Hesselbom är väl tillbaka om typ 14 dagar. Tack så mycket. Hej då.